Secret, ne? Du är så söt. Jag älskar dig. Ska vi gå och ta mot bakgrunden? Ja, ja. Du får en fin utsikt. Sådär, snyggt. Håret. Så. Din hals. Är den inte bra? Sådär. Nej, jag ska ta en nu. Sådär, ditt glas. Sådär. Oj. Ta glaset med som vi måste säga att det är festligt. Sådär, och min syns min ring. Ja, den syns. Jättebra. Sjukt nice. Perfekt.